Välkommen. Tack. En skål för vad? Ni har inte kommit fram till något. Börja prata business. Du kan verkligen inte säga att jag aldrig städade. Jo, det säger jag. Men jag säger att du inte städade ordentligt. Okay. Har du träffat någon annan? Abow. Har du träffat någon annan? Jag har väl träffat någon annan, men det är inte någon jag vill dejta. Liksom. Någon annan? Eller några andra? Han har buzzgaris! Yo, mitt namn är Anis Dondemina. Varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny sjung med nu. Video. Extra lång shurda idag. Idag, mina damer och herrar, innan vi börjar videon så måste jag bara fan i mina fucking munspel. Hej mina damer och herrar, varmt välkomna tillbaka till kanalen. Innan dagens video börjar så vill jag bara säga att det är dags för en giveaway. Vi har gett bort mycket saker på den här kanalen. DJ set, Nintendo Switch, Yeezys. Idag ska vi ge bort någonting lite mer fancy. En korthållare från Louis Vuitton. Åh, fancy, high end shit, you know. Kolla på det här, korthållare / plånbok. Den här kan man vinna, tror jag kostar typ 4 lax eller någonting. Och det är sponsrat av WearTheTalk_ på Instagram. Det kommer, hela tävlingen går ut på Instagram. Men like gärna den här videon ändå. Kan vi få 5000 fucking likes så att jag blir jätteglad. Men vi har en Instagram pågående just nu. Vi har en tävling på Instagram pågående just nu tillsammans med WearTheTalk_ på Instagram. Gå in på min Instagram, @AnisDondemina. Om du inte följer mig där, vad fuck håller du på med? Gå in där, kolla. Du får chansen att vinna lite Louis Vuitton-grejer. Och shoutout till WearTheTalk. Jag kommer länka deras Instagram i beskrivningen också. Gå in och följ dem. Jag har fått fucking pollen för första gången i mitt liv. Jag har aldrig haft det förut, jag vet inte hur man gör. Hur botar man pollen? Kommentera där nere. Kul att ni är här igen. Shoutout till Clean Drinks, som jag hade orkar med mitt liv. Ikväll kommer jag till Göteborg och spela på Park Lane och fira Valborg. Kommer spela lite ny musik, få lite rapgrejer, kommer DJ, det kommer bli fett kul. Kom dit om ni är i Göteborg. Idag så ska vi reagera på ett nytt program. Men innan vi gör det så vill jag precis som vanligt bara tillägga att jag sitter och kollar i min statistik på min Samsung-telefon och ser jävligt klart och tydligt att alla som kollar på mig har inte tryckt på prenumerera. Så om ni inte har tryckt på prenumerera, gör det nu. Och köp den merch på shurdashop.com, det finns fortfarande kvar. Idag ska vi reagera på något som heter Middag med mitt ex. Det är ett program där det är två personer som har gjort slut och sen så bjuder den ena in den andra och så ska de prata med varandra och försöka lösa sitt problem. Och det är jättemycket DMs jag har fått om det, så jag tror det här ska vara jävligt kul. Så jag ska sluta prata, men jag kommer som vanligt prata ganska mycket i den här videon. Vart fuck är mina solglasögon? Jag kommer prata ganska mycket i den här videon. Vi trycker play och vi kollar vad som händer. Hej, mig heter jag, 24 år gammal. 2017 så träffade jag Louis via... Det är Louis! Jag känner honom! Vi säsongade på Rådos typ 2012. Han är helt skadad. Allting kändes ganska naturligt direkt. Och jag kände verkligen wow. Det första jag såg av honom. Alltså hon var ju perfekt för mig. Det var ju alltså så här. Shit då, jag hittade henne. Alltså om inte jag minns fel, när jag säsongade på Rådos med honom, blev han påkörd av en bil och grejer. Han var helt ute och cykla. Man är skön. Han gillar att flexa. Han har alltid sett dyra kläder på sig. Alltså han bara glänste liksom. Bara 2 månader senare så hade vi bestämt oss för att flytta ihop tillsammans med våra barn, min dotter och hans son. Först och främst, hon och den här tjejen har jättefina ögon. För det andra, okej, det här, nu kanske jag kommer låta skum. Men jag vet inte, en del av mig blir lite ledsen när jag hör om folk som har barn men inte är med den man har barnet med. Förmodligen för att jag kommer från en familj som aldrig separerade. Och sen så samtidigt så fattar jag att om man får barn med någon och sen så funkar det inte, då kan man inte vara med varandra, framförallt för barnets skull och sin egen skull. Men här är vad jag inte fattar i det här. Hur kan de här två flytta ihop efter 2 månader med sina fucking barn? Okej? Okay? Hur fan ska han veta att hon inte är en sjuk seriemördare? Det tar mer än 2 månader att lära känna någon. Och då är det ta mig fan ansvarslöst att flytta ihop om det är barn involverat. Men det kanske bara jag vet inte. Kommentera vad ni tycker där nere. Och jag kände att wow, det här är ju för bra för att vara sant. Det dröjde väl inte länge, bara någon månad innan vi började störa oss på vissa saker och jag började reagera på, men vi tänker ganska olika kring barnuppfostran. Så utvecklades det bara att det blev större tjafs och ja, då blir det någon slags ond cirkel. När jag sa hej då till honom och han hade sin son på höften, så kände jag att
fan, vad har jag gjort liksom? Ja, jag älskar henne. Det var alltså... Det var ju hon jag ville gifta mig om 10 år liksom. Det kändes tungt faktiskt. Jag är här för att försöka vinna tillbaka honom. För att se om känslorna som jag känner kan bli besvarade. Och se om han vill bli den familjen som vi en gång var, fast starkare. Problemet här, det är ju att det ni giddrar om, det ni störde er på, det kommer ni ju fortsätta störa er på förmodligen. Sånt försvinner ju inte. Sånt är ju, det kallas ju att lära känna varandra. För att sen inse att okej, men den här personen gör så här, det stör jag mig på, det kanske inte är något för mig. Jag vet inte, fattar ni vad jag menar? Kommentera den här. Hej. Hej. Fin då. Tack, detsamma. Hur känns det? Ja, jag är jättenervös. Ja, jag med. Verkligen. Ja, annars då? Ja, det rullar väl på. Definitionen av kallprat. Annars, ja, det är bra, bilen går bra, bara Volvo. Och nu sitter du här. Ja. Ja. Han blev ju bjuden. Jajamän. Han blev ju bjuden. Han pratar dalmål. Det är så jävla charmigt om han pratar så här. Tony Rickardsson. Jävla vilken grej. Ska vi ta en skål? Yes. Yes. Välkommen. Tack. En skål för vad? Ni har inte kommit fram till något. Börja prata business. Varför bråkar vi så mycket? Ska jag svara på den frågan? Okej. Okay. Det kan ju vara vad som helst. En liten sak som blir så himla stort. För ingen anledning. Jag förstår inte. Så här ser jag på det. Om man, för det här behöver inte vara med en partner. Det kan vara med någon man bor med. Eller bara någon man spenderar mycket tid med. Jag har haft personer i mitt liv jag har spenderat mycket tid med i typ jobbsammanhang. Som jag har velat strypa till fucking döds. För att de går mig på nerverna. Det behöver inte vara att de gör någonting speciellt. Så får de öppna sin käft. Jag vill bara, kan du dö, tack. Och jag tror att det är lite samma sak här. Det, när man inte riktigt... Man tröttnar, man ledsnar. Det blir att ens persons existens så här, tar koll på en. Och då ska man inte vara med varandra. Men vad bråkar vi om då? När de skulle städa, vem som skulle göra det och... Du kan verkligen inte säga att jag aldrig städade. Jo, det säger jag. Men jag säger att du inte städer ordentligt. Okej. Okay. Abba! Louis, vem fan är som dig? Han bara, du städar, men du städar inte ordentligt. Vem fan är som han? Men om vi säger så här då. Du vet vad som kommer nu. Nej. Jo, det vet du. Säg. Du klagade på att jag inte hade dammat listerna. Hur många gånger har du dammat listerna? Jag gjorde det i alla fall 2 gånger. 2 gånger på... Ja, men du gjorde det inte någon gång. Okej, mikron då? Hur många gånger gjorde du rent mikron? Jag skiter i mikron. Bror, bajsa inte mikron. Det är inte bra för dig. Och du kan inte skita i mikron, bror. Du måste göra rent där inne. Säger jag och inser att jag aldrig har gjort rent en mikro i mitt liv. Jag skiter också i mikron! Okej. Okay. Nej. Ja, men städningen. Alltså vi båda gjorde... Ja, men vi kan lägga ner städning. Vi kan prata om pengar. Vi kan prata om dina föräldrar. Vi kan prata om rökningen. Vi kan prata om jättemycket saker. Abbo, Louis går in, bro. Han håller inte tillbaka. Jag vill höra om pengar. Vad? Jag vill höra, för jag tror att Louis har ganska mycket del. Jag kan ha fel, men vi tittar vidare. Jag ser barnen. Vad bråkade vi om när det gällde barnen? Ja, vem som skulle få bestämma, eller vad de skulle få göra, eller hur de skulle klä sig. Allt. Ja. Sen till slut så säger jag, måste ju få säga ifrån till slut. Jag var ju alltså i stort sett pappa till Bianca. Jag fick inte bestämma någonting. Shit just got real, real fast. Jag vet att jag gjorde fel. Jättemånga fel. Vad känner du själv att du har gjort för fel? Ingenting. Lojan är perfekt liksom. Så här är det. Det här är ett jättekonstigt program. Det första, okej. Okay. Om man ska gå tillbaka till en sån här relation, okej. Okay. För att det är aldrig bara en persons fel, okej? Okay?
Sen är det så här, vem som har gjort mest fel, vem som har gjort mer fel, det går att diskutera. Men ingen är perfekt, okej? Okay? Jag sitter tillbaka på min förra relation och jag inser att det felet jag gjorde var att ge för mycket till någon som inte var redo för det. Och det var mitt fel. Och jag visste det någonstans innerst inne, men jag var kär i tanken av vad vi skulle kunna vara. Och om jag skulle sätta mig med henne och prata om det och försöka reconcile, då hade jag liksom insett att men jag gjorde det här, det här, det här, det här dåligt, även om jag gjorde väldigt mycket bra. Så här är det jätteviktigt att Louis fattar vad fuck han har gjort fel, för annars kommer det aldrig funka. Ja. Oh. På de här coasters där så står det och frågar man ska ställa. Varför lämnar du mig? Jag kände att jag inte klarade av allt tjafs och bråk som vi hade. Vi kunde ju inte reda ut saker och ting, så jag kände att det blev tufft. Jag kände inte alls så. Ja, vi la ju bara saker och ting på sidan och sket i det liksom. Nej, du ville helst göra det. För jag frågar 1 miljon gånger, alltså, kan vi göra någonting åt saken? Nej. Hur har du försökt lösa problemet? Jag har ju försökt gjort slut med mig många gånger, Emma. Eller i stort sett gjort. Men det var inte bara de problemen varför det blev så. Nej. Det var det inte. När Louis berättade vad han jobbade med, att han var spårsvetsare och jobbade på järnvägen, så kände jag att men det här kanske är ändå ödet. Det kanske är meningen att jag ska börja bearbeta saker, att jag ska övervinna min rädsla. Vilket grundas i att mamma hoppar framför tåget. Alltså, okej. Det här är weird. Först och främst till, vad heter, jag kommer inte ihåg vad hon heter, Emma. Jag beklagar sorgen. Det är hemskt att höra. Till tv-produktionen. Ni har gjort det här till en skräckfilm. Så här dramatisk musik. Det är lite så här, jag blir nästan lite så här. Det att jag har en pappa som har gått bort. Jag vet hur det känns och jag vet inte fan om det är så här. Om jag hade låtit någon överdramatisera det med ett sånt här program med musik. Jag vet inte fan alltså. Men så grejen här är att hennes mamma hoppade framför spåret, vilket är extremt hemskt. Han jobbar på tågspår, vilket hon inte tycker är nice. Vilket jag förstår. Du sa ju att du hade mycket att jobba på dig själv. Och jag får ju inte veta ens hälften. Jag sa till dig att oktober, november, december, de värsta månaderna på hela året för mig. Men 3 månader, ska jag bara gå i sån? Att du blir ledsen för minsta lilla saken. Ja, en annan kanske har känslor och kan visa dem. Jo, men alltså, hur ska jag göra det? Jag har ju inte varit med om en sån situation. Nej, men lyssnar du och vill du lyssna och vill du veta? Ja, men vad ska jag lyssna på? Vad ska jag göra? Dig. Vill du veta allting? Vill du sätta dig ner och bara... Men kan du förklara för mig? Allting jag kan man inte. Jag frågar en fråga, Louis. Nej, jag vill inte veta allting. Nej, du vill inte veta allting. Men... Där har vi ett till problem. Om jag träffar någon, okej, okay, det här hon ska, jag vill gifta mig med henne som han så fint sa. Då vill jag veta allt om henne. Jag vill veta hennes mörkaste sidor, hennes ljusaste sidor, det värsta hon vet, det bästa hon vet, hennes toppar, hennes dalar och allting däremellan. Och här sitter han och säger att han inte vill det. Ja, då ska ni uppenbarligen inte vara med varandra. För att någonting som är jobbigt för henne ska vara jobbigt för dig också. Fuck, jag blev Dr. Phil. Någonting som är jobbigt för din partner, hennes problem ska vara dina problem. Och dina problem ska vara hennes problem. Och så ska ni tillsammans jobba ihop för att lösa dem. Det krävs inte en raketforskare för att lista ut det. Så varför vill inte han veta? Fattar inte. Nej, men jag kanske bara ser på tv att en kille ska springa efter om man är ledsen. Eller ta tag i när man är helt förstörd, liksom krama om en. Har du fått ett bra svar, tycker du, varför jag lämnar dig? Mm. Har du träffat någon annan? Abow. Har du träffat någon annan? Jag har väl träffat någon annan, men det är inte någon jag vill dejta. Liksom. Någon annan? Eller några andra? Han har buzz, Gattis!
Du ser det på hans ögon. Du ser det på leendet när hon ställde frågan. Vilket han har aldrig rätt att göra. Hon lämnar honom. Om hon lämnar honom, gå i app andra brudar om du vill. Jag står bakom Louie där, 100%. Du behöver inte svara. Och varför vill du inte dejta den personen? För att jag jämför dem med dig. Så du skulle välja mig framför dem också? Nice save, bror. Wow. Wow, det där var så här, du hoppade ner i hålet och sen så hoppar du upp igen. Vem fan är det som dig? Det är där jag står just nu. Saknar du oss då? Ja, det är klart jag saknar er, men vissa gånger så tänker man ju också att det är ganska skönt att man inte behöver bråka eller att ja, det är en ganska lugn stund. Men alltså saknaden finns helt klart där. När man vaknar på morgonen att barnen sitter och på tv och en mysig familj. Saknar du Bianca? Klart jag saknar Bianca. När hon har sett bilder på dig, hon blev helt exalterad. Jag var tvungen att ta bort bilden ett tag för att varje morgon när hon klev upp så var det pappa, pappa, pappa. Han fick mig att känna att vi har den här kärnfamiljen som jag alltid drömt om, som jag aldrig haft. Han var liksom pappan till mitt barn. Det var han jag ville skulle bli pappan till mina framtida barn också. Har du känslor kvar? Ja. Uppenbarligen. Annars hade jag inte velat träffa dig. Jag hade aldrig bjudit hit dig. Jag känner jättemycket men kan inte formulera mig. Nej. Vad känner du? Att du var min drömtjej. Att jag var. Eller är min drömtjej. Men det har ju tagits mycket ifrån det. När vi har bråkat och tjafsat och... Tror du att det går att lösa? Ja, jag är lite 50-50 där. Om det går eller inte. Jag gillar verkligen att han är ärlig. För att så här, det här är ett jättedjupt program. Jag är typ ett halvt tårögd. För att det är så här, folk har dött och grejer. What the fuck. Men jag gillar att han är ärlig. Och bara så här, inte för... Det hade passat väldigt bra för tv-kameran och den vackra musiken i bakgrunden. Att han ska bara så här... Ja, men det är klart det kan. Men han är ärlig. Kära till Louie, mannen. Ska vi försöka igen? Vad tror ni han kommer svara? Fuska inte nu! Kommentera där nere! Vad tror ni han kommer svara? Kommer han svara ja eller nej? Det är bara en enkel fråga. Jag vet inte. Men du kan inte säga jag vet inte. Nej, jag har ju inget bra svar på det. Vill du försöka igen eller inte? Jag vet inte. Så du vågar inte prova? Ja, vi kan prova och gå på en dejt och se vad det tar oss till. Mm. Let's try. Du kan inte ge in i någonting och bara, men vi försöker, vi går på en dejt, vi försöker ha det så bra som möjligt. Med bara 20% vilja. Jag förstår vad du menar. Så går du in i en dejt med 110% vilja att försöka. Jag kan ge dig ett försök, men... Jag frågade dig en fråga. Du kan aldrig svara på mina frågor. Jag vet inte om det är 110%. In i en dejt ens. Jag vill inte fucka med henne när hon är arg. Hennes ögon skrämmer mig lite. Det var inte så jag menade, Emma. Det var precis så du sa. Nej, det var inte så jag menade. Fast det var så du sa, Louie. Det räcker nu. Jag vet att de här två ska vara med varandra. Vad tycker ni? Kommentera där nere. Ska han bara gå nu? Han bara taggar! Kissing underneath the city lights. But now you're laying in another guy's arms. Hon ska säga hej då i alla fall. Hon sitter och fucking gråter. Mitt mål i livet har alltid varit en familj. Så jag vet att jag kommer komma hem. Jag kommer fokusera på min dotter.
och ge henne det jag aldrig fick. Det som händer, det händer. Är det Lo jag står med eller inte, då är det så. Jag vet inte om jag kommer kunna träffa någon som kan jämföras med henne. Jag kommer säkert ångra det senare i livet. Ja, det här var ett jävligt intressant program. Jag hoppas ni fan varandra. Jag hoppas ni är kära och allt det här. Jag vill veta vad ni tycker om det här. Jag tycker det här var jävligt intressant. Vill ni att vi ska reagera på fler avsnitt av det här, kommentera där nere. Kom ihåg att vi kör en giveaway på ett Louis Vuitton-plånbok, eller korthållare kanske man kallar det här. Jag vet inte, den är nice i alla fall. På Instagram heter Anis Don och Mina. Kommentera något kul där nere. Prenumerera på kanalen om ni inte har. Tryck på ringklockan så ni får notifikationer. Följ mig på Instagram, @AnisDonDomina, DonDomina på Snapchat, shurdashop.com för att köpa merch. Tack för all kärlek, tack för all support, och vi ses när vi ses. Motherfuckers, hej hej hej.